Detta är Big Brother. Victoria, gå till uppdragsrummet. Nej! Alltså... Nej! Nej, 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 nej. Nej, lägg mig om käften! Aj, aj, aj. Nej! Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Jag har svag pump. Nej! Stolen och titta på skärmen. Nej! Nej! Titta på skärmen. Du måste titta på skärmen. Men jag gör ju det! Nej! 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 Ah! Nej! Ah! Nej, nej, nej! One cast for fuck's sake! Nej! Nej, nej, snälla, snälla! Snälla, nej! Ah! Berätta det här då. Kom igen.
sluta säga att du är orädd efter det här. Oh. Vart är mina tofflor? Jag måste ha någonting att slänga på dem. Och slåss med. Får man slå någonting på dem? Oh. Nu ska ni få en liten bit. Wow. Om de ut flera samtidigt. Oh, jag kommer inte säga någonting. Vad fan, du får ju säga. Åh gud. Åh gud. Åh.